What's good, A1 Gang? Up next, we got Sweden Radio with Morning Pass and P3. Hey, now, yesterday I get up and I got a couple DMs and also some videos on my YouTube comments telling me, like, hey, bro, we heard you on Swedish National Radio. I'm like, that's what's up, man. You know what I'm saying? One of y'all linked the radio show or whatever it's called so I can check it out. Hey, I appreciate that. Salute to y'all, man. Hey, shout out to everybody on Morning Pass and P3. All right, so I clicked on the link, pulled it up. Now, y'all know I'm not all the way fluent in Swedish, man. I'm only about halfway fluent, so I can't understand fully what they was talking about. So I'm gonna just play the full clip because I don't really know where it start or I don't really know where it begin or end at. You know what I'm saying? So I'm gonna just play the whole clip, and I'm gonna need y'all to jump in the comment section for me and translate it, man. So am I, Mava Max. Morgonpasset i P3. Klockan är 6:06. Det är lördag, det är David, det är Hanna, det är Kalle. Om en stund kommer det en hemlig gäst. Har Fabian teasat om här och kittlat våra nerver med? Jag har ingen aning om vem det är. Jag har aldrig gillat överraskningar. Nej, du har ju inte det. Så jag det har är aldrig alltid... gillat gäster. Nej. Det är därför jag jobbar emot. Hemlig gäst. Kommer in lite så, du vet, hukar sig lite gunga händerna, vet ni gänget? Ja. Jag får ordna till pappa, en har du en överraskning? Hemlig gäst. Vart är min fina, är en fisa, vart är min... jag är inte intresserad, det har jag sagt. Vart är min vita Opel Aura, kommer han in och... Ja, just det! Är det någon som har sett min vita Opel? Opel. Och där är målgruppen bort. Exakt, är det galenskaparna eller? Ja, det kan du feta. Det kan jag veta. Annars så har ju du, David, uppmärksammat oss här i studion på ett intressant fenomen strax innan Folke Rydén. Också ett fenomen på sitt sätt. Kom hit till studion. Folke Fenomen Rydén brukar kalla dem. Men det handlar om ett YouTube... Folk. Kan inte du berätta? Jag tyckte jag inte... Tycker du gör så bra. Tack. Jag tycker det är... Jag förstår ingenting. Nej. Det är fenomenet reaction videos. Ja, den där fenomenet. Mycket om. Ja. Då är det en amerikansk snubbe som... har startat ett sånt konto där han typ recenserar, jag vet inte ifall det bara är svenska eller skandinaviska låtar och musik och det typ samhällsfenomen, så att polisingripande i Rinkeby som man sitter och reagerar på saker och ting till exempel. Alltså är det såna grejer också? Ja, inte bara alltså, musik? Ja, nej, men jag tror att det är framförallt musik och sen så var det typ det han började med. Okay. Och sen har det blivit så här att folk har skickat vidare, ah, så här är det där den här bor, den här rapparen bor och sen så är det något polis... Alltså jag vet inte. Det var en sån gateway, musiken var ingång till tyngd yngre klipp från Sverige. Jag tror det, något åt det hållet. Och då har han bara fortsatt i samma tappning och det verkar liksom gå någorlunda bra för den YouTube-kanalen. Ja, som inte har, den har 11 000 prenumeranter, vilket är ganska mycket på ett sätt, men det är ju inte sådär att alla känner till det. Jag undrar lite hur du snappade upp den här det smala jag men jet-brilliant-kanalen. Du får du fråga de här jävla algoritmerna om hur alltså, de kunde bara, här kan du kolla på det här. Och du bara, ja, det är... Exakt det jag vill kolla ja, på. Ja, uppenbarligen hade du superrätt, Mr. Algoritm. Thank you. What you doing later? Och du som brukar personifiera teknik på ett sätt också. Ja. Just, Peter heter den algoritmen. Ja. Men, och då har jag han... jag vet inte, det, bara, det går bättre och bättre för honom. Jag upplever liksom att de här svenska artisterna som han pratar om har han liksom på något sätt indirekt kommit i kontakt med. Eftersom folk tycker väl det är kul när en amerikan sitter och pratar om musiken härifrån. Och så skickar de det vidare till artisten kanske. Z-E typ har varit så här indirekt kontakt med honom eller kommenterat på det i alla fall. Får jag spela upp när han... För min del inte, nej. Okay, men då för min Anna. Del kan ja, du få gör göra jag det. Detta för dig då, Anna. Ja, tack. När han, för det är Fricky då. Vi kommer nog höra en liten bit av Fricky och sen när den här killen kommer in och ja, reagerar. Mm, mm. Hey, I'm rocking with this shit. I like this. He vibing, you know what I'm saying? This shit sound like some shit that you could play over here if it was in English. Hey, but I gotta say, he looking like, I don't know if y'all know what the Simpsons is over there in Sweden. But this nigga got the Ned Flanders, I think, yeah, the Ned, the Flanders mustache. Like, come on, man. Fuck
Come on, man. Ja, men då, det blir lite sådär, på det säga sådär, att det blir lite en amerikansk syn på att de reagerar kanske starkare på vissa grejer än vad man kanske skulle ha gjort här. Eller det är bara en känsla jag har. Ja. Till exempel i Freaky-videon så sitter de ju till exempel tre snubbar i en sån badkar, eller vad ska man kalla det? Badtunna. Badtunna. Mm. Ja. Och där pausar han bara. Wow! Vadå? Three dudes, bro! Fuck's happening over here! Lite så. och då har jag på något sätt snappat upp att han verkar ha visat något halvintresse för att eventuellt komma till Sverige. Jag vet inte hur allvarlig han är med det, men om han gör det lär vi ju ha med honom i programmet. Ja, det har varit kul. Det var också roligt för att du var inne lite på det förut, just det här att när man ser någon som kommer utifrån från en helt annan kontext och tittar på Sverige, att man älskar det så jävla mycket. Ja, men alltså så här, det finns ju förklarat till exempel, jag pratar om den här Indigo Traveler som är någon sån superkänd resevloggare som åker runt och till olika länder och är bara i vardagslivet i olika länder. Inte någon nyhetsrapportering. Och då var han nu senast i Iran relativt nyligen, och jag har inte stött på extremt många sådana resereportage, alltså så vad heter det? Överblickande. Ja, sånt resereportage från Iran. Mm. Utan så då blev man ju liksom intresserad. Då såg man ju så, de klippen blev ju superintressanta. Märkte man typ på olika sätt att för diaspora iranier till exempel som kanske inte har kommit i kontakt med Iran eller varit där och fått en jag vet inte, att man söker liksom, man vill att någon ska beskriva ens verklighet, ja, kanske, där, det som ligger. Och där finns det på något sätt en mycket starkare anledning för mig. Du har ju liksom inte kommit i kontakt med dina rötter och nu vill du veta mer lite grann. Men vi har ju samma grej, hela anledningen till att Allt för Sverige är så superpopulärt och blir cover säsong efter säsong är väl för att vi vill se oss själva lite objektivt genom andras ögon. Mm. Och att det blir intressant. Mm. Och det är väl samma fenomen med, med den här snubben till exempel. Ja, men det är väl också samma fenomen som att en sån där komiker som, vad heter han, Al Pitcher, sådana som kommer och sådär, jag har flyttat till Sverige, bara, do you have the fika and the lagom? Och man bara, yes, do me. Du ser oss. Ja, exakt, det är det handlar om i grunden. Du ser mig, jag finns. Det var väl därför roasten blev så jävla stor. Alltså som fenomenet roast menar du? Ja. Just det. Så här, även om man säger någonting taskigt så är det ändå så här fullt fokus på. Ja, man gillar det, att någon ska peka ut ens, även om det är ens svagheter inför andra, så länge det inte blir för mobbigt. Jag hade en sån kompis en gång som var väldigt, han kunde liksom på, det gick lite i cykler, men han hade alltid någon sån liten hackkyckling i alla sociala sammanhang. Mm. Och det var nästan alltid kvinnor. Det låter ju sådär. Ja, precis. Och efter ett tag så blir det ju sådär. Men i början var det ändå så här, man kände sig väldigt sedd. För han liksom, han ringade in liksom några av ens sämsta och bästa egenskaper i skämt. Och sen så bara langade han på. Det var liksom hela tiden en sån dramaturgi att den skulle få, du ska ha det här hela tiden. Och folk liksom, då blir ju ändå all uppmärksamhet mot den personen som han valde ut för kvällen. Sen går det ju inte att ha någon långvarig relation. Alltså det går ju inte. Det låter lite som en sån här som har läst den här raggningsboken. Negging eller vad heter det, när man ska berömma någon fast med en diss. Typ. The Game, ja just det. Ja. Ja, men jag tycker också att det också var roligt att han, när han ska beskriva Frickys mustasch då, att han jämförde med Ned Flanders. För den jämförelsen får vi ju inte av en svensk recensent. Det är ju en amerikansk kontext som krävs för att bara, this dude looks like that Ned Flanders. Och det gör det, han har ju lite samma mustasch som Ned Flanders. Ja, och ja, det har han ju faktiskt. Jag förstår ju parallellen faktiskt. Han är så god. Mm. Och att amerikaner inte har någon aning om hur amerikaniserade och hur övertagna medialt vi är av precis, USA. Men det tror jag, när man ser den videon då kan jag förstå att de tror att vi inte har Simpsons. Eftersom det är så... Han Fricky-videon? Ja, Fricky liksom rappar i skoter överallt och sitter vid någon jävla öppen brasa så här. Finns det ens elektricitet i Sverige? Ja. Vad gör du med Sverige-bilden, Fricky? Ja. Om en stund blir det hemlig gäst. Thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. Okay, man, shout out to y'all, man. I definitely gotta give a special shout out to Sweden Radio, man. Hey, the whole Morning Pass and P3, man. Salute to y'all, man. Y'all some real ones, man. Hey, hit me on Instagram and stay down.
comeup_December and email me at staydownforcomeup@gmail.com, man. Salute to everybody over there rocking with me in Sweden, man. A1 gang, we out. What's good, A1 gang? Hey, I just had to take a quick commercial break to let y'all know we got the merch store up and we got new designs in there, man. I know a lot of y'all haven't known about the merch store, so we're gonna take a quick moment to let y'all know about it, man. Check out the website right here in the address bar. You can get there at bit.ly/staydowncomeupstore. Again, bit.ly/staydowncomeupstore.